ligger här. Det där är för övrigt äldsta trähuset i världen som fortfarande är bebott. Och här vid katedralen. Världens äldsta träbyggnad som fortfarande används i det bort. Respekt. Så nu inne och går i en av världens äldsta träbyggnader. Ja, ett statligt spritmonopol har man även på Färöarna. Så här har vi alltså ett systembolag. Rusdrycksstället. Då befinner vi oss i Klaksvik som är näst största staden på öarna. Fiskestad. Kanske du kan kaffe. Natur med lite råare, högre berg, kargare på norra delen.